har 7 stycken ston kvar bakom bilen och de har cirka 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet V86, 7:e avdelning, dagens dubbel 1. Snabb ut nummer 4, Patricia Hastrup, som tar ledningen med 5 single sock på utsidan. 5 single sock tar över från 4, Patricia Hastrup. Framåt först i andra spår, 3 keeping Julia. Vi har just nu i tredje invändigt 2 hairspray. Fram som 2 i andra spår, 9 Rina Shanghai. I ledningen nummer 5 single sock som passerar 500 meter på 08,8. Leder med 3. Diskvalificerad nummer 1, Bikini Sotini, Mark Elias. De är ute på slutrundan, drygt 900 meter kvar. Nummer 5 single sock leder, följs i rygg av 4 Patricia Hastrup. Tredje invändigt 2 hairspray, först i andra spår, 3 keeping Julia. Som nu går ner som 4 på innerspår, framåt först i andra spår, långt, långt ner i kön då, nummer 9, Rina Shanghai. Allra sist i kön galopperar 6 Quantana Mera, varvet på 10,8. Tufft tempo på ledaren, nummer 5, single sock, som nu går in i slutsvängen. Diskvalificerad nummer 6, Quantana Mera, Erik Berglöf. 5 single sock i ledningen, följd av 4 Patricia Hastrup där bakom. Fram som 3 nu, 9 Rina Shanghai. Har invändigt om sig 2 hairspray. Ut i andra spår vid upploppets början. 4 Patricia Hastrup kommer upp utvändigt ledande 5 single sock. Det var mindre än 200 meter kvar. De är sida vid sida, men nu är det grepp för 4 Patricia Hastrup som avgör hur lätt som helst för Per-Oleg Mittfjeld. Mot mål 4 Patricia Hastrup. Resultat, Åbys lopp 9, V86, 7, dagens dubbel 1 och V3-2. Februari stovet här segrade nummer 4 Patricia Hastrup och Per-Oleg Mittfjeld. Tvåa blev 5 single sock, Kristoffer Eriksson. Trea blev nummer 9, Rina Shanghai, Thomas Urberg. Ordningsföljd 4, 5, 9. Segrande Patricia Hastrup är uppfödd i Danmark, ägd av Arne Odd Torp, Norge, tränad av Jens Christian Brenne, körd av Per-Oleg Mittfjeld. Vi hälsar kretsen kring Patricia Hastrup hjärtligt välkomna fram till vinnarsriken för den sista prisutdelningen för kvällen här på Åby. Vi noterar också den mycket fina segertiden för årstiden, en 11,6. Ner till vinnarsriken, varsågoda. Undan går det här på Åby ikväll. Här vinner Patricia Hastrup.
Karriärens 23:e seger i den 105:e starten. Och hon tangerar sitt rekord, den norska tränarhästen som är uppfödd i Danmark. Och Jens Christian Brenne fortsätter vara 100% i påby. Han hade seger i soloslopp för några år sedan, men då med kallblod och varmblod. Och nu går det betydligt fortare. Och Per-Oleg Mittfjeld satt i sulken. Han kan komma ihop lite sådär. Gratulerar mina herrar. Tack för det. Grattis Christian. Tusen tack. Hur mår du just nu? Nej, men det blev ju väldigt bra. När jag först i mål så är det alltid bra. Och det är klart löpet. Det blev optimalt löp för oss med rygg på en häst som blev hissig och blev bra tempo underveis. Så vi fick sitta in på upplöp och då smidde hon fort. Så det blev helt optimalt löp. Hade du en känsla av att hon kunde springa 11,5 idag? Nej, det är ju inte förhåll som tillsier att hon ska göra det. Det är begynnelsen på februari och... Och banan ger inte något, även om banan på Åbydagar är väldigt bra, så det är inte något att göra, men det är klart det blir stumt. Och... Men det blir tempo på löpet så blir det god tid. När kände du att du skulle vinna? Ja, in på upplöpet. Då kändes det så fint ut och jag regnade med att Kristoffersen skulle känna det lite till slut och det blev ju väldigt enkelt. Grattis. Tackar. Och Jens Christian, snyggt jobbat. Ja, tack för det. Hade du segerfeeling idag? Ja, jag hade det. Jag syns att jag har tränat väldigt fint och förberedelsen till denna säsongen har gått väldigt bra. Så jag hade god tro på att om det skulle bli lite tempo på det och skulle få rygg så hade jag god tro på att det skulle avgöra till slut. Vem är Jens Christian Brenne om du får berätta lite om dig själv? Ja, jag tränar, håller till på Momarken travbanan och har runt 20 hästar i träning. Och det har rullat på ganska bra de sista åren så det ser ut som säsongen hittills har startat väldigt bra så vi får hoppas att den fortsätter. Och 70 000 kronor inkört här? Ja, det är väldigt, väldigt bra så vi är kämpeförnöjda. Stort grattis. Tusen tack. Vi säger grattis till kretsen kring Patricia Hastrup som vinner februari storhet V86 avdelning 7. Strax segerflering av nummer 4 Patricia Hastrup som tränas av Jens Christian Brenne. I sulken sitter Per-Oleg Mittfjeld. Under tiden Patricia Hastrup segerflerar kör vi lite spelsiffror. Segrade gjorde 4 Patricia Hastrup före 5 Single Sock och 9 Rina Shanghai. Ordningsföljd 4-5-9 vinner odds 5,36. Platsen 1,58, 1,77, 1,19. Stuknästar 7 och 8.